länge sedan. Fjärran, stor och mäktig sultan. Han härskade över land och rike och levde ett lyckligt och rikt liv tillsammans med sin älskade hustru. Ovetande om det tragiska slut som deras äktenskap skulle gå till mötes och hur det skulle påverka hans och många andras liv. Svarta hjärtan av sorg. Han bestämde sig för att aldrig älska kvinnan igen. När nästa rörde runt ner sig lite tillkallade han sin närmaste rådgivare. Jag har en uppgift åt dig. Varje morgon ska du skaffa mig en vacker kvinna och slå min hustru i 24 timmar. När solen sen går upp får hon halsen dess. Vad ni önskar. Många var kvinnor som fick ett tragiskt slut på sin liv. Till slut var sultanens rike nästan slut på vackra kvinnor. Det fanns dock några kvar. En av dem var rådgivarens äldsta dotter, Shahrazade, som var en mycket vacker och fantasifull ung kvinna. Hon var känd för sina många spännande sagor. Det blev ett stort och praktfullt bröllop. Vilka tips ger du här? Och snälla tjejsar,
Det blir nog ingen sådana. Vad pratar du med hustru? Det är klart att ingen ska höra en saga. Kan jag sova? Får du sluta? Tack så jättemycket. Okej. Då ska jag berätta sagan om anden i lampan. Det var en gång en pojke som hette Aladdin. Aladdin var en mycket livlig pojke och han plågade sina föräldrar för att komma och vanliga uppåt. Det gick så långt att Aladdins far beslöt sig för att lämna sin fru på deras omöjliga svång. Så ända gav sig av, utan att säga någonting eller lämna några pengar. Åren gick och modern gjorde sitt bästa för att få barn för dagen. Men pojken gjorde det inte lätt för henne. Han fortsatte att leva ett nytt liv tillsammans med sina loppbitna vänner från Vandland.
heter Aladdin. Men vad då? Skulle du vara anden i lampan? Okej, okay, kanske inte riktigt vad du hade föreställt dig, men... Kanske. Ja, så här är jag. Till din tjänst. Du är mig. Du finns. Alla vet. Tack för komplimangen, sötmonstära. Ledsen att jag är besviken. Jag är äkta vara. Ja, så säger du. Men då blir du bara att skaffa fram det där brödet som jag skulle ha köpt. Tyvärr så kom du emellan. Pudding, det var ödet! Ja, om du nu vet vad det är, så gör jag ingenting som sker här på jorden igen. Tillfällighet! Men vad är det med brödet då? Eller ljuger du bara? Ser honom gå långt där borta på vägen och jag ser att han drömmer om vart han är på väg. Ser någonting större som fyller ett hjärta, det känns tungt att inte veta vad det är. En känsla.
Tänk vad lycklig som får en sån man. Ja, du måste ta den till nästa steg. Varstans nu då? Jag tror att hon är trevlig. Du vet vad du måste göra. Prinsen kommer imorgon. Då ska hon vara trevlig och vacker. Då ska hon uppföra sig ordentligt. Ja, det ska jag. Dessvärre hade faktiskt min pappa fel. Hon var inte i trädgården utan långt utanför.
alla muskler fick mig att sukta av tro och av törst. Var mystiken som brannat i hans ögon tändade mitt hjärta först. Det måste vara att hon är Gud tänkte på när han skapade sin man. För det finns faktiskt ingenting som han inte kan älska. För ängel, du älskar han. Älskar du ängel, du har i ömma hand. Thank you.
Tjena, Kneda. Varför har du så konstiga kläder på dig? Vad är det här för någonting? Nej, slut det. Hänger du med? Jag ska få jättebra kvalitet. Senare, jag ska pussa sig. Precis. Andra var verkligen ingen. Jag som sultan, härmed bestämmer jag att man ska få gifta sig med den man älskar.